Hallå, så är Svanten här och välkomna till Little Nightmares igen. Det var sämst inte att jag kan göra det. Sluta, det är jättejobbigt ljud. Jag kommer sticka in mina fingrar varenda gång jag gör det sådär i gång. Och jag är här, den bästa, finaste, mest underbara städen som alla vill ha med på alla videor. Okej, Anish. Så nu vi ska... Vi ska resuma från där vi var. Ja, sluta. Ser du? Du kan inte gå sådär långt ut. Vad gör du? Spring! Nej! Alltså, vad gör du? Jag dör hellre. Ska du bara låta henne ta det? Ja. Varför? För att det tar ännu längre tid om jag bara ska gå runt i cirklar hela tiden. Det är bara, okay. Spring! Och jag bara står där och kollar på henne. Ja. Du, det är vad du ställer dig upp precis där hon kan se dig. Vad är det hon håller på med? Hjärtan? Lungor? Både och. Ja. Alex. Jag kunde inte gå, Anakin. Men sluta vara sur! Nej, Anakin, men du säger alltid Alex, som att jag kan göra någonting. Nej, jag är också jättestressad. Ja, men Alex, du måste fatta hur jag är stressad. Jag vet inte hur du gör. Hoppa! Anakin, sluta! Snälla! Du bara... Jo, för du gör såhär... Det är inte okej, Anakin! Sluta! Okej, men du kan spela klart den här delen så kan jag göra kaffe. Ja. Ja, okay. Nej! Jo. Jag vill inte vara ensam. Men Alex, kaffe! Fuck you! Kaffe! Fuck off, jag vill inte ha kaffe. Kaffe och en glass? Ja, då börjar det låta som någonting. Okay, men och sen en miljon dollar. Okay. Ja, men Anakin. Jag heter Anakin och jag ska gå och göra kaffe. Okej, okay, men då, Anakin, ja, vi förstår. Ja, nu måste jag fucking köra det här själv. Okej, okay. Good luck, bro. Aj! Jaha, det där var mycket lättare. Det där var inte ens läskigt. Oh my god. Oh my god. Okej. Okay. Okej. Okay. Kom då, kom då. Fucking kom då. What the fuck? Nej! Vill du ha sött kaffe med mjölk? Nej. Ja! Vad gör du nu? Vad menar du, vad gör du nu? Jag... Kom då. Skit. Och sen kommer den, då kommer den till, då kommer den till. Och sen bara... Va? Alltså, hon fuskar. Och sen går vi fram lite. Okej. Okay. Jag litar inte. Det kommer vara mer. Ja, jag vet det. Nu kommer här. Man väntar tills de håller på att hoppa och sen slår man. Jag har lärt mig det här. Wow. Ja, exakt. Och sen Såklart. Och sen vänder vi oss om och slår honom. Det är inte över, det är inte ens fucking över. Exakt. Oh my god. Där är han. Oh my god, den här musiken suger fitt hår. Det räcker. Den här man nuddar inte ens marken, kom igen. Det luktar typ lite död i mitt rum alltså. Det luktar död i mitt rum. Vad ska det betyda? Vad är det där? Ditt kaffe. Jag sa att jag ville ha det sött. Nej, du sa nej. Ja, men sen sa jag nej, jag skämtar, jag vill ha det sött. Jaha, men nu... Ja, det är det. Åh, har du bara hällt i kokande vatten? Nej, jag har hällt i kallt också. Oh my god, varför hjälper han inte henne upp? Han bara står där. Yes, jag fick en jordgubbe. Men det finns två av varje. Så det var, hur visste du det? För att jag kollade i ljuset. Okej. Okay. Så det där är, vi båda fick varsin. Men varför har jag en glass? Jag kan ju inte... Men du får väl... Okay. Jag önskar att de kunde se oss just nu, för vi ser väldigt girls ut.
kan du hoppa lite åt sidan? Okej, okay, hur... Cool. Va? Jaha, vi ser bra på spel här. Oh my god. Varför står hon så nära? Är inte det lite dumt? Mm. Vad ska jag... Nu ska jag hoppa. Vad samtidigt? Jag vet, det är svårt att tajma. Det där var perfekt. Nej. Hon måste du se henne. Okej, okay. Jag älskar henne. Hon är så smart. Nej, du måste döda den. Men kom igen, kunde jag inte bara lite snäll mot den? Hero bitch. Jag tycker det är lite sinister. Kom igen, va? Jag kan väl försöka att hoppa upp ändå. Jag gjorde ju det, men min gubbe är sög. Hallå. Jag hörde ingenting du säger. Min gubbe kunde minst ha försökt att hoppa upp, men min han suger. Oh my god. Varför är det så mycket lås? Kan du snälla? Vad kul. Jag verkar ha dött. Vad gör hon? Se, hon är mycket mer våldsam än mig. Hon är helt sjuk i huvudet. Ja, hon är ju levt igenom helvete. Också, de fångade henne. Jo, vad äcklig hon är. Kan du sluta? Men hon fångade ju dem också. Va? De fångade henne. Mm. Vem är det som spelar piano? När är vi ute ur den här fucking grejen? Det är en stor... What the fuck? Det är en fet jävla skola. Mm. Du måste gå upp där. Nej. Lådan är i vägen. Hjälp mig. Tackar! Hur hörde hon inte det där? Okej, okay, jag gissar att det är läraren. Som har varit överallt. Ja. Anakin dricker godis och jag dricker svart kaffe. Va? Vad ska vi ens göra? Men, kolla! Av veven. Mm. När hon fucking spelar pip igen. Ingen skrassning! Okej. Okay. Du måste nog ta mig innan hon spelar. Ja, va? Du ska inte kuken av mig, Anakin. Stopp. Nej. Jo, hon behöver inte mig. God, vi kan inte gå upp där, så vi måste... Oh my god, varför har den så jävla... Sa? Högsta jävla julelätena någonsin. Och hur är hon här? Kanske finns flera. Hon kanske klonar sig själv. Men det fattar jag aldrig. Varför har kloner exakt samma kläder och exakt samma hår? Det är lite konstigt. Oh god, jag kommer kissa på mig. Var det du som berättade för mig om det där spelet när de hör ens röster i verkligheten? Ja. Det finns ett Michael Jackson-spel och ett Backrooms-spel. Vänta. Nej, gör det nu. Gör det. Anakin, det går inte. Den vill inte. Ja, det är det. Det är bara, skynda. Alex. Hur hör hon oss? Hon hörde inte när vi... Det är bara för att den där åkte upp. Nej, det är för att vi öppnar den. Nej, det var för att den där åkte upp också. Hon bara... Nej,
Gud, hur lång är hennes hals? Okej. Okay. Du kan inte skrika så där. Jag behövde bara få ut ur mitt system. Oh my god. Ew. Vadå ew? Spotta över mig. Nej. Oh my god. Ser du vad coolt det där är? Här har min hand. Hon vill inte. Vadå? Jag gör ju så här. Men varför vill hon inte hålla min hand? Hon vill inte. Nej, sluta säga att hon inte vill. Hon ska vilja. Men idiot. Så hon vill inte. Men vadå, det är inte en riktig karaktär. Jag bryr mig inte ett piss om vad hon vill. Hon ska fucking hålla min hand. Så. Åh! Oh! Du måste gå fram och sen när hon kommer till dig så kan ni... Nej, jag slutar prata. Nej, jag var vackert. Varför är den sned? Varför är den inte i mitten? För att ni är inte på mitten än. Vi visste faktiskt i mitten. Nej. Nej, då har vi så missbildad. Ta väl thumbnail nu. Det där är jättefint thumbnail. Kolla, kolla. Ja, man. Vad? Och ser ut som ett jävla mongo. Oh my god. Varför hoppar hon efter dig? För att hon älskar mig, ditt jävla fuck. Åh! Oh! Jag sa till henne, jag sa, håll min hand! Kan du hoppa lite och se? Nej. För jag tyckte att mycket hand. Jag kan inte. Men vad gör du? Sluta, rör inte. Okej. Okay. Du bara, oj. Du förstör. Chilla. Bra chilla, det är som att jag ska bara. Oj. Men hon vill inte, kan du bara ta bilden? Ja! Det kanske blir copyright strike eller något. I don't like this, cause you wake up. Det kanske blir copyright strike eller något. Vad sa du? Vi kan bli copyright strike eller något. Hur? Det är inte riktigt låt. Vad fan? Det är inte riktigt låt. Ja, fortfarande. Okej, men Anakin, nu slutar vi prata om låten och så får vi ett spel. Anakin, det förstör hela viben om spelet. Okej, men chilla, Alex. Men vadå? Det gör ju det. Anakin, du har... Sluta skratta! Det hade varit så fucking roligt om du skillade ner där. Alltså jag hade på riktigt kissat på mig. Kolla, det ser som att han har blivit slängd ner här, som en kropp. Nej, ja. Kolla, det ser som ett ansikte. Jag tänkte ju säga det. Kolla, jag sa just så här. Kolla, det ser ut som en kropp har blivit tryckt ner den här påsen. Nej, vad säger jag? Soptunnan. Och du bara, kolla, det ser ut som ett ansikte som är... Och du skrattade åt mig när jag sa att någon hade tryckt ner ett lik i en soptunna. Det är skitvarmt där inne. Okej. Alex, Anders inte ska ta det, du vet Anders. Hon får sin grej. Varför också? Varför vill hon inte hålla i min hand? För att hon ska visa sig att hon fryser. Oh my god. Det där är det bästa jag har sett. Det är hennes gamla grej från när hon var i första spelet. Det så jävla. Ja. Varför skrattar du? Ingenting. Du bara kollar på mig så här. Förstör. Hur förstör jag? Alltså det är en så här fint moment. Och du bara. Shish. Shish. Kebab. Okej. Jag älskar regnet. Jag älskar regn i alla spel. Jag älskar det i verkligen livet. Jag älskar att lyssna på det. Det är fan det skönaste och sådana ting. Kan jag hålla hennes hand nu? Yes! Okej. Okay. Vad... Jaha. Ja, jag kommer. Chilla ditt jävla äckel. Okay. Alex, chilla själv. Du säger det som att...
Det är en verklig person. Varför kunde de inte bara ta ner den där fucking trägrejen? Vadå, man kan bara dra den sådär. Fast den är för tung ju. För två personer. Som är du, så här små. Du kunde ju putta den. För det var för att jag kunde putta den så. Vi måste göra sådär, som är mycket jobbigare. Men varför kunde de inte bara klättra över så här? Det är ju fucking chain link. Ja, ja. Mm, bullshit. Ja, det är bullshit. Mm, bullshit. Som att det är jag som har bullshit. För du brukar säga, ha, bullshit, när jag säger någonting så. Bullshit. Ew, bajs. Eller blod. Vi sa inte bussy också. Okay, vi sa... Bussy, bussy, sa jag. Ja, fast du sa bussy, bussy. Som en... Bussy, bussy. En homosexuell mans rövhål. Vad sa du? Ja, det är det man kallar bussy, Anakin. Va? Ja. För att den är så lös så att det är som en fitta. Det är därför man kallar det det. Bussy. Butt pussy. Har du aldrig vetat det? Okej, Alex, kan du snälla sluta prata om det? Mm, okej. Okay. Ja. Och snälla klipp bort det. Nej. Det är bra för människor att veta. Nej, ew. Men, ew. Varför är det massa blod? För det är ett fucking sjukhus. Ja, men det betyder inte att det ska vara massa blod smetat överallt. Eller vadå, vad du har fått på för fucking. Anakin, inget med den här platsen är normalt. Människorna på skolan var gjorda av pusslin. Anakin, du, varenda gång du har gjort så ibland så bara har du slått till mig i ansiktet bara, oj förlåt! Oj! Vad gör du? Du spottade just på mig. Nej, jag råkade regla. Du spottade på riktigt mig. Du bara... Vaffa. Det var kaffe. Det var kaffe. Ge mig din arm så jag ska torka av där. Anakin, jag bryr mig inte. Ge mig din arm. Anakin. Jag bryr mig inte om det är ont. Du ska torka av där. Jo, Anakin. Fan. Sjukt äckligt. Det var fucking kaffe. Som var i din mun som du spottade på mig. Men det var inte meningen. Det är noll skillnad när jag pratar och det, är, och det kommer upp så här, små partiklar och så på dörren bara EW! Och du är det så här. För det är typ en fobi. Nej, det är inte alls så där. Om jag hade gjort så på det, då skulle du lemlästa mig, Anakin. Klättra ner jävla bajshög. Sluta spotta. Klättra ner jävla fitthög. Kan vi så bara. Ja, speed the gays. Okej. Okay. Snälla klipp bort det. Ska vi avsluta videon här? Va? Ja, för det är... Fast vadå? Vi har ju bara kört i 30 minuter. Ja, men jag vill inte att de ska vara jättelånga. För vi kan ju spela in en till video. Okej, okay. Gör det då. Mm. Okej, okay, men jag hoppas att ni gillar den här videon. Lämna, såhär, subscribe och... likea videon om du tyckte om den. Dela till en kompis om du verkligen älskade den. Och puss puss, hejdå. Puss.